workshop i slöjdans idag. Hon har också faktiskt undervisat på Wellness Company tidigare när hon bodde här i Göteborg. Och hon har varit med och koreograferat till ett nytt koncept som heter Yalla Bina Workout. Som jag skulle behöva lite mer av, känner du, lite workout. Och det blir det faktiskt imorgon. Workout, Yalla Bina Workout klockan 10:30 på skolan. Och det är öppet för drop-in. Det är väl jättebra så här efter showkvällen att börja dagen med en liten workout. Och då är det enkla orientaliska rörelser som man bara kan följa med. Så känner ni er sugna efter ikväll, så välkomna då. Efter Dina Shujai så blir det en tribal trio som framför en trumsolo. Och det är Gita, Sessi och Iskendra. En applåd!